Hej och välkomna till Hike. Ikväll ska vi prata om bikers. Och inte vilka bikers som helst. Nej, vi ska prata om Bike Team Sweden. Du, det är reklam. Vad är det? Det är reklam. Okay. Nu blir det reklamfilm. Och denna reklamfilm sponsras utav MC-konsult i Lidköping. Och nu ska vi framföra på begäran av Hans Andersson, P4 Radio Göteborg, hans absoluta favoritstycke, nämligen det här. Elan går från hopp för alla nej. Elan går från hopp för alla nej. Den som inte hela tar han heller inte halva på. Elan går från hopp för alla nej.